då så var det målsägande för samma mål nu med Kristoffer Andersson, åtalspunkten 50.1. Det är åklagaren som frågar, varsågod. Ja, tack. Då Kristoffer, tänker jag att du får börja med att beskriva hur du kom i kontakt med Kristoffer Henriksson första gången. Första kontakten fick jag genom Afrim Kjellmeier som är min sambos svåger och tillika då bror med Bessim Kjellmeier. Och då hade de ju ingått i en liknande investering, uppgörelse då. Och då fick jag frågan om Afrim om jag var intresserad. Ska jag berätta mer om hela händelseförloppet? Eller? Ja, beskrev Afrim någonting närmare vad det var för typ av investering de hade gjort? Det var liknande det vi gjorde med att det skulle vara investerat i hans elektronikföretag. Där han skulle omsätta pengar och därefter skulle få en bonus av kedjan eller franchiseföretaget han ingick i. Och då skulle han returnera varorna och ändå få behålla själva bonusen då som han fick av kedjan. Mm. Afrim Kjellmeier, vet, han hade gått in i en sån liknande investering redan? Nej, de hade gjort det tidigare. De hade gjort det tidigare. Vet du om han hade tjänat några pengar på det? Han hade fått utbetalt. Och det var därför jag tyckte det lät intressant också. Mm. Vet du hur mycket pengar han hade gått in med och hur mycket han hade tjänat? Nej, inte exakt på summan, vet jag faktiskt inte. Nej. Och hur går det till när du får kontakt med Kristoffer Henriksson? Jag får det via Afrim Kjellmeier då. Och då har jag ett telefonsamtal med Kristoffer Henriksson. Där han går igenom och förklarar upplägget på det hela. Som jag berättade innan då med elektronikföretaget och han skulle investera eller han skulle köpa in elektronikartiklar för att omsätta då, för hög omsättning i företaget och få en bonus av kedjan. Mm. Vet du vilket företag det här var frågan om? Så som jag minns det så var det elektronikshoppen eller något liknande namn. Mm. Vet du vart det här företaget skulle ligga? Nej. Nej. Vet du om det var Kristoffer Henrikssons egna bolag eller någon annans bolag? Han påstod sig att det var hans eget. Mm. Och då skulle man köpa in elektronikvaror till de här butikerna? Eller butikerna? Mm. Ja. Vad var det frågan om för elektronikvaror? Så som jag förstod det så var det ju vitvaror. Och så, ja, vitvaror, generella elektronikartiklar. Mm. Och då nämnde du att omsättningen i bolaget skulle öka. Mm. Och att man skulle få någon bonus på det eller så. Mm. Hur skulle du så att säga tjäna pengar på det här? Mm. Vad menar du? Ja, de här varorna som köptes in, skulle de då säljas eller var det, vad tanken? Nej, alltså de varorna han köpte in skulle ju, ja, vi säger då, han får den summan av mig. Han skulle omsätta den summan i företaget och köpa in artiklarna. Och sen skulle han returnera det när han hade fått bonusen. Så egentligen, ja, det var så upplägget som han påstod sig vara då. Okej, så upplägget var att man skulle se ut och köpa varor som man sen skulle returnera för att han påstod då att han fick behålla den här bonusen även fast varorna var returnerade. Okej. Funderade du någonting på det här upplägget om det, ja, det låter lite som att man blåser då den som betalar ut bonusen. Funderade du något kring det? Mm. Nej, jag reflekterade väl inte jättemycket över det. Nej. I det tillfället. Minns du när i tiden det här är du har kontakt med Kristoffer Henriksson första gången? Ja, jag har inte det datumet alls i huvudet. Så jag kan inte säga det. Den här investeringen, på vilket sätt skulle den finansieras? Han sa ju att antingen var det ju via lån som han var behjälplig med. Eller så var det kapitalbelopp som jag hade själv då. Okej. Okay. Hur mycket var det frågan om att du skulle investera den här första gången? Första gången var 500 000.
500 000 kronor. Hur länge skulle den här investeringen pågå innan du fick tillbaka dem? Det var samma tid som de nyligen, då 3 månader. 3 månader. Mm. Mm. Och hur mycket skulle du då få del av i den här bonusen? Om jag minns rätt så var det ungefär 150 000. De här 150 000, bestämdes det redan vid ett första telefonsamtal eller? Det minns jag inte, men jag tror vi pratade inte någon summa vid första telefonsamtalet. Utan det var mer upplägget och om det var intressant. Sen gick det vidare till summorna. Jag förstår. Går du in i den här investeringen redan efter första telefonsamtalet eller dröjer det något? Det dröjer nog något om jag minns rätt. Gör du några kontroller av Christoffer Henriksson och vad han har för bolag och sådär? Ja, jag sökte ju lite på det och jag tyckte inte jag såg några konstigheter vid det tillfället. På vilket sätt sökte du? Ja, det var väl mer info eller Ratsit. Okej. Såg du om han hade något bolag? Så som jag minns det så hade han ett bolag. Mm. Vad var det för bolag? Kommer du ihåg det? Det var något slags elektronikföretag. Okej. Kommer du ihåg vad den hette eller bara att det var ett elektronikföretag? Jag kommer inte ihåg vid det tillfället vad det hette. Ja. Vid det här telefonsamtalet som du har med Christoffer Henriksson, är det någon närvarande då? Nej, det var en del. Jo, nej, förresten, det var nog Afrim Schullemeyer. Jag var nog också med. Afrim var med. Ja. Och det berättade du, det var din sambos svåger, va? Precis. Vilken typ av relation har ni? Umgås ni mycket? Vi umgås, ja. Mm. När är det som du bestämmer dig för att gå med i den här dealen första gången? Ja, det minns jag ju inte vid datum eller något sånt. Ja. Utan det var ett tag efter vi hade haft telefonsamtalet. Mm. Ja, förstå. Och då förde du över de här 500 000 kronor och det var dina egna pengar då? Ja. Mm. Hur fungerade det där sen? Avtalet mellan er? Det är ju Christoffer. Det fungerade. Mm. Gjorde det. Du, vi har ju sett att du får tillbaka pengarna och en och avkastning då. Mm. Ska fråga dig, har du fått erbjudande från Christoffer Henriksson att ta med någon annan i det här? Att göra en liknande investering? Han har ju frågat om det var intressant att göra mer investeringar, ja. Okej, att du skulle göra mer investeringar. Men har... Ja, eller... Ja, eller... Eller har du fått frågan om att ta med andra, så att säga? Alltså att andra personer skulle gå in själv, menar du? Ja, på samma sätt ungefär som Afrim då tog med dig. Har du fått frågan om att ta med andra på det sättet? Nej, det var jag som själv initierade kontakten med John. Okej. Okay. Om det var intressant. Ja, just det. Och efter att den här första affären då har gått i lås. Hur kommer den här andra affären på tal? Det minns jag inte. Är det du som föreslår att du skulle vilja göra om det här? Eller är det Christoffer Henriksson som föreslår att det finns en möjlighet att göra det igen? Det är nog både och, kanske. Men jag, som sagt, jag minns inte... Jag minns inte det exakt för det gick tillväga. Och vi har ju förstått att i den investeringen så är John också med. Ja. Hur kommer det sig? Det kommer sig så att han är nära vän till mig. Och jag såg en chans för en nära vän till mig att tjäna pengar. Mm. Helt enkelt. Okej. Okay. När ni går in i den här andra dealen, på vilket sätt har ni kontakt med Christoffer Henriksson då? Är det per telefon eller möte?
Jag frågade John först, främst om det var intressant. Mm. Därefter så hade vi ett telefonsamtal med Kristoffer Henriksson. Okay. Jag, John och Kristoffer Henriksson. Pratade ni då Per, så att alla pratade samtidigt och hörde vad alla sa? Ja, det var ett konferenssamtal som vi pratade i. Just det. Vid det här samtalet, vad sägs då? Då går ju Kristoffer Henriksson igenom upplägget på själva investeringen. Det som jag berättade tidigare. Det är samma upplägg som vid första gången du skulle gå in med pengar. Ja, precis. Mm. Hur mycket ska ni gå in med den här gången då? Då pratas det om att vi går in med 500 000 var. Mm. Bestäms det något om avkastningen och hur länge det här ska hålla på? Jag minns inte om vi gick igenom det just då, men som sagt, jag minns inte exakt. Ah, okay. Det kan ha varit vid senare tillfälle, just det, efter samtal. Just det, vid senare tillfälle då, vad kommer ni fram till då? Ja, för nu om jag minns rätt så vid första samtalet så diskuterade vi upplägget och sen så diskuterade vi självklart jag och John efter om det var något som han ville. Mm. Om vi skulle gå vidare med det. Sen diskuterade vi summor och avkastningen. Okej. Okay. Och det här med summor och avkastning, vad kommer ni till fram till då? Det är ju de summorna som framgår i skuldebrevet. Just det, så det är 1 miljon ni ska gå in på. Det skulle ta 3 månader. Och avkastningen skulle då bli 175 000 kronor per person. Ja. Yeah. Mm. Kommer det fram något vid de här andra samtalen som du har som skiljer sig från det du berättade om första tillfället? Nej, inte som jag minns. Nej. Har du träffat Kristoffer Henriksson personligen någon gång? Eller har alla möten och samtal varit per telefon? Det har varit per telefon. Och även John då, förstår jag, finansierade sin investering med sina egna medel. Så ni har inte tagit några lån, utan ni går in med 500 000 av era egna pengar. Ja. Mm. Hur fungerar det då den här andra vändan? Mm. När vi inte fick utbetalt då de pengarna på skuldebrev som var med John, så påtalar vi ju att vi vill ha ut pengarna, som ni såg rätt många gånger. Och till slut så kom Kristoffer Henriksson med ett förslag då på att få göra det enkelt, låta pengarna, den miljonen, vara kvar inne hos han. Han skulle betala ut räntan på 350 000. Och då behövde en ny person skriva på det skuldebrevet, för annars skulle det se skumt ut, tyckte han då. Mm. För det kedjan han var med i. När pengarna inte kommer här efter 3 månader, får ni någon förklaring till varför inte, så att säga? Ja, det är ju allt möjligt. Det är ju, dels så är det ju förfrågningar från bankerna för att han betalar ut för stora summor. Och då förklarar han som att det var förfrågningar om det var penningtvätt eller för att finansiera terrorism, som bankerna gör då tydligen. Och det händer rätt många gånger. Och sen så var det på tal om utlandsbetalningar, att pengarna kom från utlandet när han skulle betala ut det, Luxemburg, närmare bestämt. Ja, det var väldigt mycket fram och tillbaks med olika förklaringar. Revisorn var inte där, som sagt, och ja, han var sjuk. Och fick du någon förklaring till hur det var möjligt att betala ut den här bonusen men inte avtalet i sin helhet? Nej. Och jag förstår att ni gick med på det här med att ta emot bonusen och skjuta upp återbetalningen av hela beloppet. Mm.
hur länge skulle det då dröja innan ni fick tillbaka allt sammans? Allt sammans var ju, som skulle säga då, med Karin Andersson efter 3 månader. Efter ytterligare 3 månader då? Ja. Från dagen vi kom överens om det. Okay. När vi skrev på skuldebrevet. Just det. Och förklaringen till att Karina skulle skriva under det här, det var att, om jag uppfattar rätt, att det behövde stå någon annan på avtalet. Ja. Okej. Okay. Precis. Men då är det ju mina och Johns pengar som används, men hon står på skuldebrevet. Och avtal mellan mig, John och Karina finns där det framgår att det är våra pengar. Mm. Efter att ytterligare 3 månader har gått då, vad vi kan se, får du inte tillbaka den miljonen som ni ligger ute med då? Nej, det stämmer. Vad får du för förklaring till det? Ja, det är ju samma förklaring som vi såg i sms'en där också. Det är massa olika omständigheter med revisor och betalningar som inte har gått igenom och till slut så åker han ju utomlands och sen så går det inte att få tag på honom. Jag förstår. Ganska ofta i de här meddelandena som vi kikar på så skrivs det ju om Bessim. Det förstod jag, det är Afrims bror. Ja, precis. På vilket sätt är han inblandad i den här affären? Han är väl inte mer inblandad än att han har väl haft... Han har ju bott i de regionerna som Kristoffer Henriksson och som jag har förstått det varit bekant med han. Och det är på det sättet det hela uppdagades, så att man har fått kontakt med han. Han bodde i Ronneby ett tag, Bessim. På de vägarna. Sen har han bara varit en kontaktperson för att han har varit vän eller bekant med han. Okej. Vilken relation har du till Bessim? Ja, det är ju... Ja, vi umgås då och då. Främst umgås vi med Afrim. Men Bessim umgås också med. Jag förstår. I de här kontakterna mellan dig och Kristoffer Henriksson, där Bessim har varit inblandad, har han fungerat som ett ombud för dig eller som ett ombud för Kristoffer Henriksson? Eller hur ska vi förstå hans roll? Det har ju varit som ett ombud för mig och John, för att vi har så pass nära relation. Okej. Okay. Så hans avsikt har varit att hjälpa er att få tillbaka pengarna då, är det så jag ska uppfatta det? Precis. Mm. Vet du om Bessim själv hade någon affär med Kristoffer Henriksson? Han ska ha haft det, vad jag har hört i alla fall. Mm. Ursäkta, jag hörde inte vad du sa det senast. Kan du ta om det? Vad jag har hört så ska han ha haft det, ja. Okay. Afrim, vet du om han har fått någon ersättning eller så för att han tipsade dig om den här investeringen? Inte som jag vet av. Nej. Har du frågat honom om det? Nej. Har du försökt, för det görs ju en polisanmälan så småningom. Mm. Vad jag kan se så görs den 27/10/2017. Vad är anledningen till att du gör den? Ja, det är ju dels för att vi inte får tillbaka pengarna. Mm. Har ni... Innan den här polisanmälan gjort några försök att driva in de här pengarna genom kronofogden eller via advokat eller på något sätt? Nu vet jag inte exakt var i tiden vi har gjort exakt allting. Men vi har ju skickat in och försökt få igenom genom kronofogden och driva in pengarna. Och sen så har vi ju polisanmälan. Och sen så i ett skede så tog vi kontakt med Maria då. Ja, just det. Men du vet inte riktigt vilken ordning det kom? Kronofogden var ju troligtvis först. Jag minns inte riktigt, men jag tror det. Okay. Du har fått de här skuldebreven från Kristoffer Henriksson. Har du fått några andra handlingar från honom? Bankkontoutdrag eller liknande? Nej. Nej. I de kontakter du har haft med Kristoffer Henriksson, har du någon gång upplevt att han har varit pressad eller hotad av andra? Nej, det vill jag inte påstå. Nej.
Utöver de överföringar som vi har sett att du har du fått betalt av Kristoffer Henriksson på något annat sätt? Nej. Har du fått några varor eller saker av honom? Nej. Inga kontanter? Nej. Ingen betalning som har skett via någon annan, att han har betalat till Afrin pengar du skulle ha eller något sånt där? Nej. Allting som jag har fått av Kristoffer Henriksson har gått via mitt bankkonto som är synligt. Har du ytterligare frågor? Ja, någon bara. Jag tänkte bara fråga dig. Du pratar ju om det här med att ni har ju haft flera affärer, men om jag förstod det rätt så var det samma upplägg i den här affären som du och John har som det var i den tidigare då? Det stämmer, ja. Är det återigen som sagt att köpa av varor som ändå skulle returneras om man skulle få bonus? Ja, precis. Okej. För de här skuldebreven vi ser, de är ju mer utformade som ett lån bara då. Mm. Det som vi har pratat om muntligen handlar om investeringar i det företaget. För att omsätta de pengarna där. Och sen pratade du också vid något tillfälle om att det här man var för... Karina skulle då stå på skuldebrevet. Det var för att det var någonting med att det skulle se konstigt ut för kedjan som man jobbade med. Ja. Mm. Vilken kedja var det? Det minns jag faktiskt inte. Det är dagsläget. Men var det den kedjan som skulle ge bonus eller var det någon annan typ av kedja eller vad? Alltså hans företag ingick ju en kedja eller något franchiseföretag där han fick bonus när han omsatte en viss summa då. Okay. Som han påstår sig. Och det här med du umgicks ju med Afrim. Har eran umgänge fortsatt och så? Absolut. Även har du fortsatt umgås också med Bessim också? Ja, absolut. Mm. Och du sa att du fick för dig också att Bessim också hade varit inblandad i någon affär. Har du fått höra talas om han har gått bra ut i den här affären också eller? Ja, det hela grundar sig i att han, den affären jag hörde av, att den gick bra. Men vet du om det bara var Afrim det gällde eller gäller det också Bessim? Vad jag förstod så var det Bessim som testade hela först och sen så i nästa skede var Afrim. Och förstår jag också rätt att du har aldrig träffat Kristoffer personligen? Nej, det har jag inte. Vet du om John har träffat Kristoffer? Vad jag vet så har han inte gjort det. Mm. Ja, tack. Ja, tack så mycket. Men sen betalat oss gå. Så jag måste säga att jag har försökt få dem till att stänga av pårop så det kommer höras här. Det går tydligen inte att stänga av in i den här salen. Nej. Där vi sitter, bara så ni vet om vi plötsligt blir störda. Ja. Hur mycket direktkontakt, hur mycket telefonsamtal har du och Kristoffer Henriksson haft? Det är ju rätt mycket, både via telefon och sms. Vi har ju sett massa, eller en del av sms'en har vi sett och hört här idag, men vi har ju resten i förundersökningen. Har du haft mycket telefonkontakt utöver de sms'en? Jag har haft en del telefonsamtal också. Och då jag vill väl påstå att det liknar sms-konversationen med fråga om när det ska bli utbetalt och den grejen. Mm. Och de 350 000 då som kommer in på ditt konto... under våren 2017. Vad var de för något? Vad var de ersättning för? De 350 som vi fick, det var ersättning för
eller bonusen eller räntan eller vad man ska kalla det från skuldebrevet med John. Mm. Och de 40 000 som ni pratar om sen, eller som du pratar om under ganska många sms under senvår och mitten av sommaren, som kommer in där i juli 2017, vad är de för någonting? Det ska ju vara någon slags förseningsavgift, som Kristoffer Henningsson säger då, för att utbetalningen har blivit försenad. Mm. Så de är olika typer av räntor eller bonusar kan man säga, hela de här 390 000. Mm. Vet du om din mamma har fått ut några pengar, eftersom det ändå är hon som skriver på skuldebrevet? Har hon fått ut några pengar överhuvudtaget från Kristoffer Henningsson? Nej, det har hon inte. Nej. Du säger att du har haft mycket telefonkontakt med Kristoffer och som vi har sett då, den här sms-kontakten. Hur mycket kontakter har John haft med Kristoffer Henningsson? Det är väl ett fåtal tillfällen. Jag har haft den största kontakten. Ja, så det är du som har skött den huvuddelen? Ja. Er emellan. Mm. Åklagaren har ställt väldigt mycket frågor, så jag ska inte upprepa mig. Jag ska bara scrolla igenom här och se om det är någonting jag tänker på. Jo, ett litet förtydligande som även åklagaren försökte göra. Du sa på åklagarens, ja, Jannessons, åklagaren tvås frågor, att Carina skulle stå på skuldebreven för att det inte skulle se konstigt ut för kedjan, och hans företag ingick i kedjan eller var franchise där han fick sin bonus när han omsatte. Var det i det här företaget som investeringen skulle ske? Det var det han påstod. Mm. Reagerade du på det här, eller tyckte du att det var konstigt varför han inte kunde använda samma namn igen? Jag tänkte nog inte jättemycket på det. Men sen efterhand så har man ju börjat krubbla mer på det. Och det var verkligen lite konstigt. Vad tyckte din mamma om att skriva på det här pappret? Jag förklarar ju lite upplägget och så. Men hon litade ju på mig och sa att hon gör det. Och sen nämnde du också att det fanns ett avtal. Hon är inte insatt så mycket i exakt... under vilka omständigheter det är. Har din mamma träffat Kristoffer Henningsson? Nej. Har din mamma pratat med honom? Vad du vet. Nej. Haft någon annan typ av kontakt annat än undertecknande av det här skuldebrevet? Nej. Det här avtalet mellan dig och din mamma och John. Minns du vad det står i det avtalet? Mellan tumme och pekfingret. Ja, nu minns jag inte ordagrant, men det framgår att John lånar ut eller för över pengar och att jag gör det, och därefter ska vi föra över det till Kristoffer, och att vid utbetalning så är det inte hon som har liksom, att det är hennes pengar, utan det är våra. Den här första dealen då som du gör innan John går med också, får du tillbaka de pengarna? Vi ser ju här då på sammanställningen från åklagaren att du får tillbaka de här under hösten 2016. Får du ju återbetalt i rätt tid och med rätt belopp? Det var ju inte exakt rätt datum. Jag tror det diffade på någon vecka. Men rätt belopp är det. Mm. Så med någon vecka, var det för tidigt eller för sent du fick det? Det var för sent. För tidigt? För sent. För sent. För sent. Så med någon veckas försening så fick du tillbaka vad som framgår av ditt ursprungliga första skuldebrev. Ja. Yeah. Mm. Och jag påstår ju att fördelningen er emellan av den bonus som skulle utbetalas skulle ske med 50-50 till er var, du och John. Stämmer det? Det stämmer. Mm. Är det någonting av det som åklagaren berättade inledningsvis som du tyckte var felaktigt, eller stämmer det åklagaren sa inledningsvis? Jag tycker det stämmer. Mm, och det korta jag redogjorde för inledningsvis, stämmer det också? Ja. I tidigare förhör, och jag tänker att det kommer nog vara Kristoffers inställning även här, så utgår jag från att han kommer säga att han har fått
lån och de här pengarna av er med fri dispositionsrätt, att han har kunnat göra vad han ville med dem, och så har han haft att inom viss bestämd tid återbetala dem till er. Har det varit så? Stämmer det att han har fått göra vad han ville med de pengar som fördes över till honom från er? Muntligt så har vi kommit överens om att de pengarna som förts över ska investeras i det där företaget då. Med den här bonus- och kulturhistorien. Ja, precis. Så ett påstående från hans sida om den saken skulle vara felaktigt, menar du? Ja, det vill jag påstå. Jag gissar också, det måste man göra ibland i de här sammanhangen, att han kommer säga att ni har senare lagt och kommit överens om att skjuta upp betalningstidpunkten även avseende det här avtalet, skuldebrevet som skulle förfalla och betalas ut i sommaren 2017. Är det någon överenskommelse som har träffats er emellan att ni skulle senare lägga betalningstidpunkt? Nej, det har det inte funnits. Har ni diskuterat det? Har du fått något förslag på att den här tidpunkten ska skjutas upp? Nej. Har du hört om John har fått något sådant förslag från Kristoffer? Nej, det har inte hört någonting om. Mm. Är det något annat du själv vill berätta? För jag tror att jag är klar med mina frågor. Nej, jag känner mig nöjd. Då är jag nöjd också. Tack så mycket. Jag har tack så mycket för svaret. Varsågod. Tack. Då ska vi se. Hör du mig? Ja, hör dig. Utmärkt. Ursäkta. Ditt förhör så här långt har ju varit klarläggande. Jag ska ställa några frågor ändå. Nu har du berättat här idag att du har fått kontakt med Kristoffer Henriksson via bröderna Schulemaja. Ja. Men när du hördes av polis, minns du vad du sa till dem angående den saken? Det minns jag inte i dagsläget. Right. Då får jag med rättens tillstånd redogöra för det. Och det är ett förhör då som är hållet den 12 december 2017. Och finns intaget i det här aktuella protokollet på paginering sidan 8, säger jag till rättens ledamöter och övriga personer som har förundersökningsprotokoll framför sig. Och då får du i inledningen av det förhöret frågor om de första kontakterna. Då får du frågan om du var bekant med Henriksson sedan tidigare i första stycket. Och då står det antecknat att du har svarat: har inte känt Henriksson sedan tidigare. Fick ett telefonnummer till Henriksson från en bekant till en bekant. Vet inte vad den personen heter. Känner du igen det? Ja. Till viss del, ja. Varför berättade du inte... Här idag har du berättat nu att Bessim då... Han skulle ju vara någon form av ombud för dig och John, vad jag förstod. Nej, han är väl inget ombud, vill jag inte påstå. Utan det är väl mer att han är en bekant som har haft den ursprungliga kontakten med Kristoffer Henriksson. Du sa på fråga från åklagaren när han ställde den frågan om han hade varit någon form av ombud, då svarade du ja på den frågan. Alldeles oavsett det så förstår jag inte riktigt varför du inte ville berätta för polisen hur du kom i kontakt med Kristoffer Henriksson och att det var via bröderna Schulemaja. Kan du klargöra det? Det kan jag inte klara i dagsläget. Jag trodde inte det var relevant för det tillfället. Du fick ju den frågan i förhöret uppenbarligen. Så att, kan du då förklara på vilket sätt du inte ansåg att det skulle vara relevant? Jag minns faktiskt inte detta idag. Vad jag tänkte för det tillfället. Och innan vi lämnar det då, när du står antecknat att du inte vet vad den personen heter, var det en lögn då? Det går ju att definiera. Jag vill inte påstå att det var en lögn. Kan du förklara det då? Vad sa du? Kan du vara vänlig att förklara det då? Hur du ser på det? Ja, alltså jag kände inte att jag ville dra in de personerna. För de var inte
Alltså jag fick kontakt via dem. Sen har de inte varit delaktiga mer än sen i slutskedet då när Bessim har försökt hjälpa oss få tillbaka pengarna. Så jag har inget bra svar på det. Nej. Jag har ju förstått det på det sättet där du har svarat på frågor från åklagaren att du är av uppfattningen att bröderna Schulemaja då och då företrädesvis Bessim Schulemaja inte skulle ha varit inblandad i den här affären. Men när jag läser den här sms-konversationen som åklagaren i stora delar har föredragit i sin sakframställan, då får ju jag en annan uppfattning. Och därför så tänkte jag då ge dig möjlighet att kommentera några av de här sms'en som åklagaren har föredragit och kanske få din syn på vad det är som avses och så vidare. Absolut. Och utan att gå igenom varenda av de här sms'en så tänkte jag göra några nedslag bara. Vi kan ta till exempel ett sms då på sidan 41 i min paginering. Och då står det... inte vilket år, men jag utgår från att det är 2017. Bessim och jag har ett förslag. Är du tillgänglig 15? Skriver då Kristoffer. Och då svarar du, ja det ska jag nog vara. Vad var det för förslag som Kristoffer och Bessim hade vid det tillfället? Kommer du ihåg det? Det minns jag inte just då. Men det jag minns är att i hela de vändorna så var det ju... Bessim försökte hjälpa oss att få ut pengar. Läser man vidare på sidan 42 överst då svarar du i senare upplevde det Bessim sa till mig att det inte blev något just nu. Känner du igen det? Jag känner inte igen exakt vad jag menade med det och vad det innebar, men nej. För då skriver Kristoffer, va? Vi hade bestämt ikväll? Frågetecken. Och då svarar du, han sa till mig att det inte var aktuellt just nu. Följer bara det han säger. Vad handlar det där om då? Som sagt, jag minns inte den specifika händelsen. Men det jag skulle tro det är att Bessim försöker hjälpa oss och på något sätt få tillbaka pengar. Som Kristoffer Henningsson inte har betalt ut till oss. Mm. Och det fortsätter ju då, om man går vidare till sidan 43, då är det Kristoffer Henningsson som skriver att han ska träffa Bessim imorgon och ska höra av sig efter det. Mm. Vet du varför Kristoffer Henningsson då ska höra av sig till dig efter att han har pratat med Bessim? Nej. Okay. Jag minns inte detta. Nej. För det återkommer nämligen på sidan 45 där Kristoffer Henriksson då skriver nej, jag är iväg. Hör av mig när Bessim och jag har pratat på måndag. Lite som måste göras upp. Då vet vi inte heller vid det tillfället kanske varför Kristoffer Henriksson måste prata med Bessim innan han kan ge några besked till dig då, eller? Nej, ursprungligen så är det ju att Bessim har ju försökt och få Kristoffer att betala tillbaka till oss eftersom han känner Kristoffer Henningsson. Och det har han varit behjälplig med. Sen exakt kommer jag inte ihåg vad de meningarna betyder eller kommer ihåg exakt vad det handlar om just då. Okej, det finns flera sms av liknande innebörd så vi behöver ju inte dra det i långbänk. Men sen så finns det ett sms på sidan 47 där du skriver tjena, Bessim sa till mig att utbetalningen skulle vara helt klar senast torsdag. Tänkte bara kolla hur det ligger till. Och återigen då, jag får intryck av att Bessim är på något sätt inblandad i det här. Men hur kunde Bessim lova det här till dig då om han så att säga inte hade någon inblandning i det här?
Alltså han har ju varit inblandad som så i slutskedet att han har hjälpt oss att försöka få ut pengar när vi har märkt att det inte har gått. Sen har han ju bara förmedlat, eller han och Afrim har ju förmedlat en kontakt med Kristoffer. Du fortsätter, och det var ett annat av åklagarens sms som han föredrog sakframställning. Du ber om pengar på sidan 61. Då skriver du, då vill vi ha pengarna omgående. Det ska vara löst, sa Bessim. Då får jag snacka med han igen. Och så vidare. Här får ju jag intrycket av att Bessim ger så att säga garantier på att saker och ting ska vara lösta. Sådär. Har du någon kommentar till det eller? Nej, det som jag vill säga, det är ju att återigen Bessim har ju varit den som har haft bäst kontakt och känt Kristoffer. Och har hade kontakt med han för att försöka lösa det. Och åt mina och Johns vägnar då. Eftersom vi inte fick gehör. Så man kan ju säga att han har varit delaktig i det. För att han känner han. Och har pratat med han. Sen tänkte jag höra med dig. Var bröderna Schulemaja involverade genom att ombesörja skuldbrev och sådana saker? Jag kommer inte ihåg om du nämnde det tidigare, men jag ställer frågan i alla fall. Det var nog någon mall som de hade använt tidigare sina, när de var delaktiga i det då, som jag tror jag fick ta del av. Okej. Okay. Så du fick skuldbrev från bröderna Schulemaja då? Det stämmer. Och då har jag förstått, jag vill bara ställa kontrollfrågan så har jag det gjort. Du vill inte, så vitt du känner till, hade Bessim eller Afrim några ekonomiska intressen i den här, jag vill säga, i dina affärer som du har haft med Kristoffer Henriksson? Inte så vitt jag vet. Inte så vitt du vet. All right, vi släpper det. Då ska jag ställa lite frågor på ett annat tema som du också har fått svara på frågor tidigare. Och det är den här frågan, vad det här har avsett för någonting. Om det har varit ett lån eller om det har varit en investering. Ja. Det finns ju, minns du hur, när du så att säga redogjorde för det här till polisen? Och de tog upp en anmälan. Minns du hur du beskrev det här då? Vad sa du nu? Jag hörde lite dåligt där. Ja, förlåt. Det är bra att du säger till. Jo, i samband med att du anmälde den här saken till polisen. Då upprättade polisen en anmälan. Minns du hur du beskrev affären vid det tillfället? Jag skulle vilja tro att jag beskrev den väldigt likt som jag har beskrivit idag. Men om jag säger så här, har du använt termen lån till exempel för att beskriva dina affärsmässiga mellanhavanden med Kristoffer Henriksson? Så vitt jag vet så, eller så, jag minns inte exakt vad jag har benämnt det med för ord i förhöret. Tittar man på anmälan på sidan 2, då står det bland annat att Kristoffer Henriksson har lånat ut 1 miljon kronor. Har lånat 1 miljon kronor av Kristoffer A. bland annat. Och så hänvisar du till den tidigare affären då. Och så vidare. Men det är ingenting som du känner igen just nu eller? Ja, alltså står det så stämmer det ju. Så är det. Sen som sagt, jag minns inte exakt vad jag benämnt med för namn eller ord. Nej. När jag polisanmälde. För det var ju i slutet av åklagarens sms-redogörelse, då redovisade han ett sms på sidan 76. Där du skriver så här. Kristoffer, du måste förstå att jag själv vill höra vad som händer när vi har avtalat om ett lån på 1 miljon med ränta på 350 000 kronor. Med en löpperiod på 3 månader och så vidare. Att det har gått en tid. Absolut, men sen har vi muntligen avtalat om vad pengarna skulle investeras i också. Både innan vi har skrivit på och diskuterat det under tiden skuldebreven har löpt på.
Och det här underdrevet så att säga, det ger ingen rättvisande bild enligt din uppfattning av er överenskommelse, utan det är en muntlig överenskommelse utöver det. Är det så jag ska uppfatta det? Innan vi har tecknat skuldebrevet så har vi muntligen diskuterat vad det ska investeras i. Mm. Innan jag går vidare då, förde du över pengarna till, vilket konto förde du över pengarna till? Nu minns jag inte konto exakt, men jag vet att det var banken i Karlshamn som jag förde över pengarna till. Mm. Men var det hans, Kristoffers alltså, var det till Kristoffers privata konto eller var det till ett företagskonto du förde över pengarna? Så som jag minns det så var det Kristoffers konto. Och det tyckte inte du var konstigt om det skulle vara fråga om en investering i ett företag? När han påstår sig att han vill ha in pengarna på sitt konto och han skulle sköta resten. Okej. Och om det nu var på det sättet som du beskriver då att det fanns en sidoöverenskommelse, då vill jag ställa frågan, om det skulle bli något strul med den här investeringen som du har beskrivit, det innebär i så fall att du och John inte var berättigade till de pengar som står angivna, eller de summor som står angivna på det här skuldebrevet? Det som vi diskuterade var att först och främst sa han ju då att vi skulle aldrig förlora på det här. Skulle någonting hända så får vi utbetalt vår miljon. Och sen så som du säger så var det nog något med den där räntan. Skulle det inte gå lås investeringen så blev det bara miljonen som vi fick utbetalt. Okej. Och hur kommer det sig att det så att säga inte framgår på det här skuldebrevet? För det är lite konstigt kan jag tycka. Vad sa du? Varför framgår inte det av skuldebrevet? Nej, det vet jag faktiskt inte. Det är ju lika viktigt för Kristoffer Henriksson. Och att det ska framgå på hans vägnar tycker jag också. Så det borde alla borde ha reagerat på det. Men det gjorde vi inte. Ja, alltså om det nu är så, vilket det kanske är, att Kristoffer Henriksson är av uppfattningen att det här har varit ett privatlån mot ett fast ränta, då tycker jag att det här skuldebrevet återspeglar det ganska bra. Håller du inte med om det? Jag vill inte påstå det eftersom vi har diskuterat det muntligen, vad det skulle resultera i för investering. Men nu var det inte det som var frågan. Om det nu var en muntlig sidoöverenskommelse, varför upprättades det inget investeringsavtal då? För bättre återspeglat det här, som du beskriver. Inget som jag minns varför vi inte gjorde det i dagsläget. Nej. Och du har ju själv beskrivit det här så kallade investeringsupplägget. Och du fick ju de frågorna från åklagare. Men avslutningsvis så vill jag ändå höra med dig. Menar du att du inte reflekterade över det här upplägget som de facto går ut på att man blåser eller lurar den här kedjan eller franchisetagaren den här butikskedjan på pengar? Det var ingenting som du reflekterade över innan du gjorde det. Jag reflekterade inte jättemycket på det i början. Det gjorde jag inte, kan jag säga. Nej. Jag tyckte Kristoffer var så förtroendeingivande så att det lät inte som att det var något fel med det. Men nu i efterhand så har man ju som sagt funderat mer på det. Mm. Och du nämnde ju att du skulle ha gjort några sökningar. Men vad resulterade de i nu igen, om du kan återuppfriska mitt minne? Ja, nu minns jag inte exakt som det var så länge sedan, men jag tror jag bara sökte snabbt om det fanns något företag. Och så vitt jag minns så fanns det. Sen kollade jag inte så mycket mer avseende det. Sen kollade du inte?
Vidtog du några andra kontrollåtgärder beträffande upplägget som du beskriver? Nej. Tog du kontakt med butiken till exempel för att efterhöra om man fick göra på det här sättet? Nej. Okej. Då så. Jag håller där så länge. Ja, tack så mycket. Och klockan aviserar kompletterande frågor. Varsågod. Ja. För det första, vem var det som utformade de här skuldebreven? Det var ju Kristoffer Henriksson som använde den mallen och fyllde i allting för att senare skicka det för påskrivet då. Mm. Just det. Och sen tänkte jag om de här kontrollen när du sökte på företag. Vet du om det var i samband med den första affären, den som ligger utanför det här, eller om det var den andra affären? Ja. Jag har inte gjort det vid senare tillfället, utan det var vid den första gången då. Ja, tack. Jag har någon kompetent fråga. Varsågod. De 40 000 kronor som du fick ut de här i slutet den 11 juli. Var det något särskilt som föranledde den utbetalningen? Det var ju Kristoffers förslag på om att skriva ett nytt skuldebrev. Mm. Det var då de pengarna kom på tal. Okej. För jag kikar på ett meddelande som är några dagar innan här. Det finns på sidan 35 i förundersökningsprotokollet. Det är skickat den 9 juli. Och i det här meddelandet så skriver du att Bessim ringde. Det måste ha blivit något missförstånd. Och du ska få tag i din kompis. Och så skriver du att din kompis är redo. Men det känns inte så bra att börja på något nytt när vi fortfarande väntar på 40 000 kronor. Men som sagt, min kompis är redo men vill inte köra igång innan vi har fått det här utbetalt. Vad handlar det här meddelandet om? Det var ju... Min kompis är ju John som jag refererar till. Och det är ju för att vi skulle köra det andra då. Skriva på det nya skuldebrevet tror jag. Okej, så det här handlar inte om någon annan som ska investera in på ett nytt sätt, utan det här är ett... Jag tror jag har ett annat svar. Jag kom på nu. Nej, alltså, om jag förstår det rätt så handlar det om vid sommar 2017. Ja. I så fall. Ja. Ja. Det är då vårt skuldebrev inte har... Eller det har löpt ut och vi inte fått utbetalt pengar. Jag tror att jag hade en idé om att jag ville försöka få ut pengarna med att ge ett förslag på att en annan person skulle investera bara för att, så att vi skulle få utbetalt pengarna. Om jag förstår tidsramen rätt. Ja, för det här... Det här meddelandet skickats söndag den 9 juli. Och det var väl i juni om jag förstod det rätt som avtalet med förlängning löpte ut. Ja, precis. Ja, nu blir det klara för mig. Det var så det var som jag berättade då. Jag hade för avsikt att försöka få Kristoffer till att betala ut mot att säga att vi hade en annan som skulle investera. Och det var bara ren självbevarelsedrift för att försöka få ut pengarna. Jag ställde ju tidigare frågan till dig om du hade fått erbjudande om att rekrytera andra och gå med på samma sätt. Mm. Och då svarade du att det hade du i och för sig inte. Är det något som du vill revidera eller? Nej, det som jag sett du refererar till, det handlar om att jag försökte hitta på en person som skulle gå in för att han skulle betala ut pengar till oss. Okej. Okay. Den här idén, du skriver bäst med det här med det. Är det här någonting som du har kommit på själv eller är det här någonting som ni har pratat om? Det minns jag inte. Men jag tror jag har lyft det med han. Okej. Okay. Men det fanns alltså ingen som skulle investera utan det här var ett sätt att få ut pengarna? Precis. Vet du om det var det här som föranledde att du fick de 40 000 kronorna? För de kommer ju två dagar efter det meddelandet. Det kan jag inte svara på, det vet jag inte. Jag förstår. Tack, du har inte fler frågor. Tack så mycket. Mörsan beträdet. I anledning av det. Ja, tack.
Ja, tack. Du fick frågan om du hade lyft den här diskussionen, den här idén du hade med att försöka förmå Kristoffer att betala genom att säga att du hade kanske en annan person på gång. När jag läser sms'en så har ju Kristoffer under lång tid där inte svarat. Är det nu han börjar svara dig när du visar det här intresset? Ja, det vill jag påstå. Mm. Så på ett sätt så nappade han lite på den här idén, kan man väl säga. Ja, och det är väl den känslan man har fått för han också innan, att finns det någon som vill gå in med pengar så är det mer benäget till att svara. Har du pratat med John om det här, runt de här början av juli-diskussionerna och ny person? Är det någonting som John har varit involverad i också? Minns du det? Det minns jag inte. Jag tror inte det. Nej. Jag är nöjd så. Tack. Tack för det. För svaren. Någonting i anledning av detta? Nej, då så. Då är förhöret med dig slut. Ja.